En skola i Huddinge söder om Stockholm började brinna ikväll fredag. Larmet inkom strax efter klockan 22. Både polis och räddningstjänst kallades då till Sågbäcksgymnasiet. Tre brandstationer med sammanlagt sex brandbilar deltog i släckningsarbetet. Enligt uppgifter från platsen så ska det ha varit ett däcksförråd som ingår i gymnasiets verksamhet som brand. vilket ledde till en stor rökpelare med kraftig svart Rök. Hur branden startade det är det än så länge inte känt och det finns heller inga uppgifter om skadade i samband med branden.